Androft. En stad som många inte känner till. De har hört namnet. Många säger att det är en spökstad nu för tiden. Vilket är sant. Men vi kommer mer in på det senare. Ingen har vetat så mycket om denna staden. Men det har blivit dags att berätta hela historien om Androft. Androft har två olika betydelser. Vi har staden Androft och så har vi regionen Androft. När jag säger Androft så räknar jag in Kraftans bas, Jaftels bas och lite olika farmer som finns runt omkring. Men vi ska börja från början. En spelare vid namn Drodis TV, som senare skulle döpa om sig till Jaftel, hade planerat att starta en stad. Han gav sig ut på äventyr för att leta efter en bra plats att bygga på. Efter ett tag så hittade han en plats. Det var en savannabiom, vilket var hyfsat nya i Minecraft på denna tiden. Denna platsen var Drodis nöjd med. Han slog läger och fixade Netherportalet direkt. Det var dags att hämta spelare som skulle spela där tillsammans med honom. Han begav sig till Nerethia för att hämta upp en spelare som han precis hade bjudit in. Den nya spelarens namn var Craft-Jocke, eller mer kändare idag som Kraftan. En annan spelare han hade bjudit in till staden var en god vän till båda två. Hans namn var Anden 7738, eller Anden. Dessa tre skulle bygga den nya staden. Drodis, eller Jakob som han heter i verkligheten, var grundaren av staden. Medan Craft-Jocke och Anden hjälpte till att grunda staden. När de kom fram så började Craft-Jocke bygga på sitt hus. Resten fokuserade på vägar och natur till en början. En annan spelare som ville också spela i staden var PGTV98. Han också bytte namn senare till Rillen. Första huset som byggdes färdigt i staden var Craft-Jockes hus. Några dagar senare så spelade Jakob in sitt första 90-avsnitt från den nya staden. Och Jocke är på trial här, som ni ser hans grå namn. Grå, fina man. Avsnittet handlade om att visa upp det lilla som hade gjorts än så länge i staden. Under inspelningen så började Jakob på sitt hus. Medan Jakob bygger sitt hus så bygger Craft-Jocke färdigt sitt andra hus, som var en smedja. Det var även ett tillfälligt hus för sina hästar tills vidare. Några dagar senare byggde Anden färdigt sitt hus. Hans hus stod uppe på en kulle över informationsskyltar om staden. Vid denna tiden började de tre diskutera fram ett namn på staden. Alla tre kommer med förslag på vad staden ska heta. Efter ett tag så föreslår Craft-Jocke namnet Androft. Det är en blandning mellan de tre spelares namn. Alla är nöjda med det namnet och staden heter nu officiellt Androft.
Anden, Drodis och Shaft-Jocke pratar om att bygga en byggnad tillsammans. De väljer att bygga upp ett stall tillsammans. Jakob spelade in allt. Eller vad typ, Andreas sitter säkert och skriker typ i en kudde eller något som att det är fult. Efter ett bra tag så är de färdiga och har ett färdigt stall i staden. Anden börjar leta efter en plats där han skulle bygga en egen stadsdel. Han hittade en plats väldigt nära som passade bra. Och hans stadsdel skulle heta Andaria. Han bygger upp en bro från centrumet till hans stadsdel så man lättare kunde gå till hans plats. Craft-Jocke drog söderut från centrumet och började också på en egen del av staden. Ett mer modernare ställe än vad centrumet skulle bli. En stor kompassplattform som centrum på platsen han bygger upp. Craft-Jocke bygger även upp första skyskrapan i området. Craft-Jocke byggde dock aldrig helt färdigt byggnaden och än idag står den ofärdig. Istället gick Craft-Jocke norrut från centrumet och började på ett husområde. Det skulle vara ett område med hus från tv-spel och hus som fanns i närheten i verkligheten. Craft-Jocke började bygga upp sitt första hus som skulle vara en inspiration av huset i Lake Hylia i Zelda Ocarina of Time. PGTV 98 började på sitt första projekt i staden. Han byggde Empire State Building i Craft-Jockes moderna område. Craft-Jocke byggde en enkel bro så man kunde ta sig över till hans byggnad. Under den här tiden så dök det upp en farm utanför Craft-Jockes hus. Även än idag är det lite osäkert vem som byggde den. Men både jag och Anden har ett minne att det var PGTV 98 som byggde den. Det var äntligen dags för Craft-Jockes första video på 90EQ på sin kanal. Hallå och välkommen till en ny serie. Videon går igenom vad som har byggts än så länge. Andan jobbade på en egen skyskrapa under den här tiden som senare revs av honom själv. Under denna tiden jobbade Andan med designen på railsystemet som gick ifrån Nerethia till Androft. Även under denna perioden hade centrumet fått sig en uppgradering. Anden hade rivit sitt hus på kullen för att flytta centrumplatsen ditåt. Anden ville bygga en kulle runt centrumet. Men det fanns ett problem. Jakobs hus stod i vägen. Anden föreslog för Craft-Jocke att göra ett litet prank på Jakob där de skulle bygga dirt runt huset. Craft-Jocke var osäker först för han ville inte förstöra Jakobs hus. Craft-Jocke gick med på det till slut. Jakobs hus blev en del av kullen. Men centrumet fick en ny fontän. Några dagar senare så började Craft-Jocke och PGTV 98 bygga en skeleton farm under Piggys Empire State Building. Aj, aj, aj. Du var där. Staden har utvecklats. PGTV 98 hade byggt en liten fiskestuga öst om centrumet. Anden hade jobbat på en pyramid ute i öknen som ligger utanför Craft-Jockes moderna område. PGTV 98 hade fixat inredning för skeletonfarmen också. I Jakobs nästa inspelning så börjar han igång med sitt nya hus som skulle stå bredvid stallet. Craft-Jocke jobbar vidare samtidigt på sitt husområde. Till slut var Jakob färdig med sitt nya hus. Samtidigt så jobbade Andan vidare i Nether. Netherhubben till staden hade fått en stenplattform. Nethervägen till Nerethia var även färdig. Craft-Jocke planerade ett nytt ställe. Han valde att dra iväg en bit från staden. Planen var att bygga en stadsdel där kända byggnader ifrån Zelda-serien fanns. Hans första byggnad blev Temple of Time från Ocarina of Time. Bredvid stadsdelen så började han på en liten mine för att få ihop sten till bygget.
En ny spelare valde att flytta till Androft. Det var Panda Pai. Panda Pai valde att bygga ett hus nära bron till andens Andaria. Craftjocke ville sätta upp en shop där han kan sälja av sig material han har fått över och inte ville ha kvar. Han väljer att bygga den bredvid Jakobs hus. Stilen på huset skulle vara någon slags modern affär. Men både anden och Jakob tyckte att huset såg mer ut som ett Pokémon-center. Jakob var inte så nöjd med fontänen i centrumet. Centrumet byggdes om ännu en gång till en staty i mitten som var gjord med en armor stand. Craftjocke ville göra en flagga som skulle representera Androft. Han fixade ihop en design och satte upp den runt om i centrumet. Tiden gick och fler byggnader dök upp i staden. Anden hade byggt upp sitt nya hus tillsammans med en annan spelare som hette Cupcake Nemi. Jakob ville ha lite beacons runt om centrumet. Medan anden hade andra planer för centrumet. Han ville ha platsen där portalen står och flytta den till centrumplatsen där statyn står. Han byggde om centrumet ännu en gång och byggde upp ett hus som anden brukar bygga i alla städer. Medans hade Cupcake Nemi byggt en tunnel som gick till ett ställe längre bort från Androft. Vad planen var att bygga där är okänd, men det skulle ha användning av en annan spelare vid ett senare tillfälle. Craftjocke byggde vidare på sitt sällda ställe. Temple of Time var klar och en bro över till stället var färdigt. Bron skulle vara en väldigt mycket mindre version av en bro som finns i spelet Twilight Princess. Andan gjorde flera projekt under den här tiden. Han ville byta ut alla vägar som var gjorda av ljusgrå ull till andesite blocks. Andan hade även byggt en plattform med gräs i Netherhubben. Craftjocke och Jakob hade påbörjat ett större projekt. De skulle bygga en Nether Skeleton Farm i Nether. Ett stort projekt som tog väldigt lång tid. Medan han bygger den så råkar Craftjocke falla ner i lava och dö. Och det finns som minne fortfarande än idag. Tyvärr var inte farmen heller så effektiv, så det projektet lades ner. Samtidigt så planerades ett railsystem i staden under marken. En planering hade skapats hur vägarna skulle gå. En design byggdes upp, men ännu idag så är det inget railsystem på plats. En annan spelare vid namn Fruit Ninja, som sen döpte om sig till Linus, kom till staden och började bygga ett torn vid Andaria. Men det blev aldrig färdigt. Vid denna tiden hade planerats en mur runt Androft. Craftjocke hade gjort en plan över hur muren skulle gå. Här blev det dock förvirring mellan Craftjocke och anden. Craftjocke hade hört anden prata om en mur runt hans Andaria. Craftjockes plan var då att man kunde bygga en inre mur runt Andaria som kopplas ihop med den yttre muren. Anden menade dock att Andaria skulle ha sin egen mur. Craftjocke var osäker på om anden förstod vad Craftjocke menade. Så han valde att bygga upp sin idé i alla fall. Dock var det inte så som anden menade. Andens idé var att Androft skulle bli mycket större, där hans Andaria blir centrumet över hela staden med en mur runt hans ställe. Tyvärr byggde anden aldrig något på sitt Andaria. För tyvärr så kom den tid då anden hade tröttnat på att spela på servern av olika anledningar. Så anden valde att sluta spela på servern. I och med att anden hade lämnat, några spelare från staden inte spelade så aktivt och Jakob valde att flytta till Noethia, så var Craftjocke själv kvar i Androft. Till slut valde Craftjocke också att lämna Androft. Craftjocke och Jakob hade blivit erbjuden att spela i en stad som heter Vishan. En stad som ligger i Norrendor-galaxen. Androft stod tom utan spelare.
Under hela 2015 så var det väldigt lite som hände i Androft. PGTV98 som hade ändrat sitt namn till Rillen hade byggt ett hus i staden. En spelare vid namn Hydade hade tittat förbi och byggt ett hus uppe på ett berg. Några hus byggdes av Craftjocke som biblioteket som aldrig blev färdigt och en allmän gruva. Craftjocke och Jakob hade även under denna tiden grundat en ökenstad i Androft-regionen som varade väldigt kort. Tiden gick. Under denna tiden så hade Craftjocke valt att byta skin och namn till Kraftan. Under hela 2016 finns det i stort sett inget dokumenterat från Androft. Jakob höll sig i Nerethia, medan Kraftan var lite halvt inaktiv på servern. I början av 2017 hade Kraftan flyttat också till Nerethia. Men han ville inte glömma bort Androft-regionen. Både Jakob och Kraftan byggde varsin bas i Androft-regionen där de skulle ha farmer. Kraftan valde att bygga sin mitt ute i havet, medan Jakob byggde sin vid havet nära små öar. Kraftan började även på ett slott som fanns i Androft-regionen. Han hade stora planer på att arrangera event här, där man kunde göra tävlingar likt Fångarna på fortet. Tyvärr blev det inte ens nära färdigt, men idén om ett Fångarna på fortet fanns fortfarande kvar i tankarna. Men det skulle inte dröja länge innan Androft-staden visade tecken på liv. Kraftan valde att flytta tillbaka till Androft. Han var den enda som bodde här vid denna tiden. Kraftan började direkt bygga ett hus. Det skulle vara ett allmänt lager där man kan lagra sten, dirt, trä. Saker som folk alltid behöver. Alla fick ta därifrån om det skulle komma spelare i staden igen. Kraftan var osäker hur han ville se Androft som stad. Han ville bygga vidare i staden samtidigt som det var en spökstad för honom, som han inte ville ändra något på. Därför började Kraftan på ett nytt projekt. Han tog Raylan som Cupcake Nemi hade byggt och började på en ny stad. En stad som Kraftan redan hade hjälpt till en gång i tiden att bygga. Kraftan hade goda minnen från en server som hette MTH2. Servern ägdes av Jakob och det var där han träffade Jakob för första gången. Första staden hette Silon och Kraftan ville bygga upp den staden på 90 EQ, fast lite mer snyggare. Han kallade projektet Silon Rebuild City. Jakob som jobbade på sin bas planerade byta ut railvägen från Nerethia till isvägar. En mer modernare transportmetod som användes på servern vid den här tiden och som används än idag. En dag som Jakob fraktade villagers till sin by lyckades han på något sätt duplicera sin villager. Han skulle döpa om en villager som redan hade ett namn. Då försvann hans första villager och en ny villager dök upp. Men något skumt hände. En minecart som fanns bredvid upptäckte han började röra på sig själv. Det var en osynlig villager i minecarten. Men det var ingen invincible potion eller något. Den villagern skulle egentligen inte finnas där och det fanns inget som visade att det fanns en villager där heller. Förutom att minecarten rörde på sig själv. Villagers bredvid den betedde sig skumt. De tittade mot den som om det var en villager där. Jakob tog detta som en liten rolig bugg som ändå var lite läskig. Under denna tiden hade spelare börjat bli lite aktiva igen. Och de valde att bygga upp en liten by i Jakobs bas. En spelare bjöds in som hette Swedish Game Freak. Det är Kraftans bror i verkligheten. Han var bara aktiv under den tiden som vi spelade i den byn. Kraftan hade byggt lite fler farmer i sin egen bas. En Trident farm hade byggts upp bland annat. Efter en liten period av inaktivitet så gav Jakob förslaget att åka iväg och grunda en ny stad med en ny spelare vid namn Robban. De tre åkte iväg för att grunda deras nästa stad som skulle ligga utanför Androft-regionen. Så här skulle historien om Androft kunna ta slut. Men det gör den inte. En dag när Jakob skulle hämta saker i sin bas märkte han något märkligt. Hans kycklingfarm hade duplicerats och en till farm hade hamnat nära hans portal. Flera chans hade blivit buggade. Han upptäckte också att hans cocoa bean farm hade duplicerats och hamnat över labbet där villagerspöket var. Vid denna tiden så hade servern buggat ganska mycket. Senare när Jakob gick in i sin bas igen kraschade hela servern. What? Kraschade ni också? Ja, jag kraschade.
Gick du precis in i... Jag gick precis in i... Nej, men sluta. Oh my god. Man kan joina. När servern startade igång igen försökte han logga in igen. Men servern kraschade igen. Nej, kraschade igen! What? What? Har vi förstört 90 kan logga, jag. Han kunde inte logga in mer utan att hela servern kraschade. Kraftan valde att åka till hans bas från sin egna bas. När kraften kommer fram kraschar hela servern igen. Jakobs bas var korrupt. De kunde inte spela på servern ett par dagar innan det fixades. Det är typ en... Kan det vara som du har där borta som kraschar? Korrupta chans måste jag. När servern var fixad så var Stamsite där för att investigera det så kallade 90-geku-spöket. Om det var spöket som orsakade krascharna och buggarna har vi ingen aning om. Men ingen ville vara kvar där i alla fall. Jakob bommade igen sin bas och återvände till sin nya stad för att stanna där.